kamrater! Mitt namn är Hinken Berggren 8. Jag är ombudsman i BCO, barnens centralorganisation. Kamrater! Löneförhandlingarna med farsan har brutit samman. Ja, det är för sorgligt alltså. Han kunde inte acceptera vårt krav på månadslön. Han håller kvar vid den där gamla veckopengen fortfarande. Sen inskred ju plötsligt då en kraftlös medlare, det vill säga morsan, och drog som vanligt ner debatten på det känslomässiga planet genom att komma med uttalanden av typen: pappa är trött och vi måste hålla sams i familjen. Kamrater, farsan har redan börjat vidta stridsåtgärder. Ja visst, ta tvn, vi lockoutade från Columbus på fredagarna. Lördagsgodet sitt indraget på obestämd framtid. Och det har förekommit värre saker än lockout. Härom söndagen efter en svår förhandlingsrunda så blev jag inlåst på rummet, så kallad lock-in. Alltså, det förekommer dessutom en snuskig kartellbildning mellan farsen här i kvarteret. Jo då, det fick jag reda på häromdagen när jag försökte en liten förhandlingsteknisk fint, skulle man kunna säga. Ja, det vill säga att jag ljög alltså. Och jag sa det att jag bänkar 15 spänn i veckan. Nej, då har han inte alls gärna 10 kronor precis som du. Jag har talat med Bengts far. Ja, men vad fan? Då håller farserna på och ringer varandra här, va? Och ingår en överenskommelse ovanför våra huvuden som begränsar det förhandlingsbara utrymmet genom att de sätter ett tak på 10 spänn. Ja, men det är ju jävligt kortsiktigt utav farserna. Om man betänker vilken oerhört stimulans vi är för svenskt näringsliv och industri. Jag tänker då närmast på Marabou glassbolaget och varmkorvindustrin. Ja, men det är som de inte fattar att vi har fått högre levnadsomkostnader också, va? Det är precis som de inte har hört talas om flipperspel, enarmade banditer och McDonalds. Ordning på mötet. Och farsan då? Ut och demonstrera på 1 maj. Lite halvpackat som vanligt, ja. Men sin annan får stå nere på bakgården och tvätta bilen. Vad är det för jävla solidaritet? En sån här stor Mercedes för 75 öre. Det är ju rena utsugningen. Och farsan då? Snackar om våldet och överklassens förtrycket och arbetar och Ådalen 31. Och så, vad är det jämfört med vardagsrummet 55? Det var våldet, det var brallorna ner och svångrem. Kamrater, vi måste enas i kampen mot det här vidriga prestationslönesystemet. Ja visst, handla så får du så mycket, gå ut med hunden får du så mycket, köpa röka Expressen så får du resten. Skapar ju bara en oerhört stress och ackordshets, va? Hos en ungdom som redan är hårt pressad av sitt dubbelarbete i hem och skola. Vi kräver dessutom insyn i familjeföretagets styrelse. Ja visst. Måste kontrollera investeringarna. Köpt åt helvete för mycket dammsugare. Och på tok för lite mopeder. Ordning på mötet här. Våra egna stridsåtgärder har naturligtvis visat sig verkningslösa. Och varför då, frågan är? Jo, därför att vi dras med strejkbrytare inom organisationen. Och jag tänker då närmast på syrran. Hur kan du städa rummet och gå ut med hunden under pågående konflikt? Jävla svartfot! Kamrater! Svensk ungdomsekonomi är körd i botten. Vi står inför en konjunkturnedgång, en depression, en ren kris. Det är en skam att svensk ungdom ska behöva driva omkring på sin fritid. Samla tidningar, sälja tomglas på systemet och lyfta på gallren i telefonkioskerna i sin förtvivlade jakt på pengar. Vi kräver nu att samhället går in och tar över. Vi har 2 krav. För det första, 50% av barnbidraget ska gå direkt till barn. Visst, utan att passera genom föräldrarnas profithungriga händer. Ordning! Det beloppet ska vara indexreglerat. Det ska följa bio- och gottispriserna. För det andra, pensionsreformering. Hela pensionssystemet måste läggas om. ATP blir ALF, allmänt levnadsförskott.
Ge oss pengarna nu när vi orkar göra av med dem istället för att vi gamla inte orkar längre. Tack för det.